Om du spenderer tid med framgångsrika människor, framgångsrika miljöer, ja, framgång enkelt. För att du blir som det du spenderar mest tid i, oavsett du vill det eller inte. Om du tränar jättemycket och du har magrutor och du spenderar varje dag tid med människor som bara äter McDonalds, du kommer sluta träna. Det är bara en tidsfråga innan du slutar äta rätt. Och det är bara en tidsfråga innan du blir som de andra. Så var väldigt avsiktlig. Vilken input har du? Vad dominerar ditt sinne? Och det som dominerar ditt sinne och inputen du har, tar det dig närmare ditt mål eller inte?